En flygstrejk hotar från och med klockan 7 i morgonbitti. Det gäller kabinpersonal hos ett bemanningsföretag som används av SAS. Det är fackförbundet Unionen som varslat. Om strejken bryter ut påverkas sträckor mellan Arlanda, Visby, Sundsvall, Ronneby och Kalmar samt Åbo, Vasa och Tammerfors i Finland. Facket vill att personalen ska omfattas av ett svenskt kollektivavtal.